Se dig för vad du sätter fötterna, blunddocka. Du är okej, va? Nej, det är den där tandborsten igen. Jag hatar semestrar. Aj, varsamt! Det är leksaker här. Semester, vilket snack. De kör ner oss i en bag som vi var på strupper. Dumpar oss på en het strand, begraver oss i sand, dränker oss i vatten. Och ingen tv. Och ingen tv. Jag tror du kommer gilla det när vi är framme. Men om jag inte gör det då? Planet har ju landat, vi är snart där. Sluta! Vi får ju bara runt. Jag blir sjuk. Leksak kan inte bli sjuk. Jag kan känna mig sjuk och yren och vajsing här. Fråga mig. Här och kolla jag. Åh nej! Kolla då! Här finns ju ingen alls. Våra barn, de har stuckit. De har glömt oss. Vi är övergivna. Vet inte ens var vi är någonstans. Det ordnar sig. Inte alls, kom och se. Inga barn. Vad jag gillar att vara framme. De måste ha skickat oss med fel flyg. Vad gör vi nu? Inte vet jag. Jag vill fara hem. Ja. Ja, men det är väl klart. Vi far hem. Hur? På något sätt. Vi vet inte ens vad hem är. Jag vet. Det här är hem. Nu gäller det bara att vi hittar vägen. Med den här i handen är vi trygga. Teddy! Ja, vadå? Var det mitt fel kanske? Vi måste hitta den. Sno dig! Ja, vad hjälper du att sno sig? Teddy! Där är den! Det kommer någon! Kom! Hur får vi upp till nu den där? Han kommer tillbaks. Är du okej? Nej. Det handlas som en sopa här. Kan du se adresslappen? Nej. Typiskt. Va? Tuggummi. Jag hatar tuggummi. Du, jag hittar lappen. Du, släpp den inte. Släppa hur då? Den sitter ju fast ju. Och vad tror du jag gör? Kan du klättra? Vad tror du jag är? Kan du klättra? Okej. Klart jag kan klättra. En spindelteddy. Följ den där väskan. Nej, Teddy, nej. Var är lappen? Var är Teddy? Teddy! Teddy? Teddy? Vinka, Blundy, du är på tv! Teddy, vad sysslar du med? Se på tv!
skulle du inte leta efter en viss lapp? Menar du den? Nej! Åh nej, så nära som vi var. Vi kom ganska långt. Vi kommer ju inte ombord. Det är lönlöst, Teddy. Den är väck och vi är väck för evigt. Nej. Joho. Watch this. Har man någon chans att få lift? Si, senor. I det hatten? Si, senor. Finns det plats för mig? Si, si. Muchas gracias. Helt okej, amigos. Trevlig resa. Blondis! Nej! Passa på, senor! Fråga mig! Blondis! Åh, Teddy! Teddy! Här! Håll det till mig! Geronimo! Fick du tag på lappen? Ja, vad tror du? Få se! Den är här. För hos mig vet jag var den är. Då får vi hem nu då. Trodde du, ja? Lappen! Släpp! Jag hatar flyga och semester. Jag hatar flygplan. Jag hatar sopor. Stilla! Va? Du har den. Adressen. Visst. Ja, det är tur att någon av oss har koll på den. Är det hem, det här? Ja. Vi ska bara ta oss dit. Jag flyger inte. Vi kan gå. Ja, okej. Vilket håll ska vi gå? Ditåt. Du vet inte. Det kan vara ditåt. Du måste alltid veta bäst, va? Det är bara ett litet förslag. Hänger du med? Inte ditåt. Vänta då! Så du vill följa med mig nu då, eller? Jag säger inte att du har rätt. Du kan låta bli att säga något alls om omväxling. Menar du att jag bara snackar? Nej, klaga det får du göra själv. Kol.